Nu så har vi ätit av lunchen här ute på Villa Chalon. Och då är vi halvvägs in i vårt evenemang här. 5 frivilliga som har hittat på. Och drygt 90 närvarande. Ja. Det är ju jättefantastiskt. Vi hade räknat med 5. Ja, i bästa fall. När vi var nere i vår dystraste tankar pratade vi om 30. Ja. Vi är jättenöjda. Och det verkar som alla trivs väldigt bra här. De berömmer oss. Vem vet, vi kanske gör om det här till nästa sommar igen. Ska vi sikta emot? Ja, det är en framtida dröm att vi kan fortsätta. Ja, det känns så varmt här. Det gör det. Ja. Och bara nöjda ansikten. Nu hörs musik från vår lilla vik. Sjön ligger blank som en spegel. Fåglarna kvittrar, havet det glittrar. Långt ut syns vita segel. Flickan hon tar sin